välkommen till Kroatorpet och vår intervjuserie Personligt från Kroatorpet. Dagens gäst är Eddie Bressler. Egentligen kan man säga en gammal barndomskamrat till mig. Men det är inte det som är skälet till att Eddie är här, utan det är för att han är en Jönköpingsprofil. Idag ska vi lära känna Eddie lite på djupet. Och jag hälsar dig hjärtligt välkommen. Roligt att du ville ställa upp. Tack, Folke. Tack. Det är ju så roligt därför att vi kan gå tillbaka många, många år i tiden och så hittar vi beröringstillfällen. Men vi ska ändå börja med, för människor som tittar på detta vill ju gärna veta lite mer vem Eddie Bressler var. Var kommer du ifrån? Ja, jag kommer ifrån Örebro. Det är godkänt. Är det? Ja. Jaha. Där föddes jag och växte upp. Flyttade till Jönköping med mina föräldrar då. När jag började skolan. Och det är ju många år sedan nu. Det är många år sedan. Och då började du egentligen på Södra skolan, va? Ja, på Söder eller Torpasson. Det var så vackert heter. Nu är det ju inne. Ja. Delen av Jönköping. Ja. Men det var det inte då du? Nej, det kan erkännas. Och jag tror knappt att mäklarna vet var det ligger, för att om du tittar på tidningarna när de säljer lägenheter och hus så kallar de att Torpa, det är ända till Kungsgatan, men det är det inte. Nej. Det var ju Lennart Lindberg tror jag som protesterade i en insändare. Men ja. Det, för det kallas för Väster, ja, ja, just det. Det går ända fram till och med Nyströms bokhandel, va? Ja, jag vill säga Idas skola. Idas skola, ända dit på? Ja, ifrån, alltså väster, det går till Idas skola. Ja. Och sen då på andra sidan blir det ju södra delen. Mm. Där börjar Torpa. Ja, just det. Där och sen går det till något som heter Gränsgatan. Bakom Södra skolan, som idag heter Torpa. Och då blir det Gräshagen så här. Ja, det gör. Vi kan det. Ja. Ja. Dit gick ju spårvagnarna förr. Ja. Den linjen, hur långt bort gick den? Den gick ner till Jordbron, ut på Barnhemsgatan. Där nere var stoppen. Ja, just det. Ja, det gjorde den, det stämmer. Det var ju utkanten av Jönköping på många sätt på den tiden. Då gick du, ett härligt gammalt hus det där. Jag såg någon artikel häromdagen om att man bygger ju skolor då som baracker, som monument över bristande kunskap. De gamla skolorna, de byggdes ju som monument över kunskap egentligen. Idag är det ju hemska byggnader. Ja. Om du jämför skolorna här i stan så finns det ju i alla fall. Dels då Södra skolan som heter Torpaskolan idag. Mm. Sen har vi Norra som det heter då. Och det heter Talavidskolan. Och sen har du Östra, och jag tror den heter Liljeholmsskolan. Det vet jag, för där gick jag. Ja, du ser. Liljeholmsskolan, vet du det. Och ändå har vi blivit kompisar. Ja. Ja, det var ju en viss animositet är ett fint ord. En viss konkurrens eller fiendskap mellan öster och söder. Ja. Och så var vi tillsammans lite sådär nedlåtande mot bymarken. Ja, precis vad du säger. Ja. Men spårvagnen började ju i Rosenlunds torg och så gick den ända dit ut. Och, det var den röda linjen. Det var den röda linjen, ja. Och sen har vi ju en staty över en stor man på Torpa. För där bodde han väl, var G-man? Ja, han bodde där. På något som heter Solberggatan. Mm, just det. Det kommer du ihåg? Ja, jag ser huset framför när vi börjar snacka om det. Minns du G-man? Ja, mycket väl. Ja. För att en gång i tiden så var vi ett gäng, ett litet fotbollslag. Mm. Cyklade Småland runt. Mm. Det skulle vara idag det. Cyklade inför matcherna? Ja, vi cyklade i 10-11 dagar var det. Ja. Nästan en och en halv vecka. Och vi bodde i omklädningsrum. Mm. Vi cyklade ända ner till Kalmar. Åh, herre. Ja. Och spelade fotboll mot lag där. Vi började så enkelt så vi började ut i Barnarp. Mm. Kom jag så väl ihåg. Och sen efter det så var det neråt då. Lammhult och Växjö, Nybro
och Kalmar. Lessebo och Emmaboda var vi med på hemvägen. Ja, det är som du säger, det skulle varit idag. Det. Ja. Nu ska de ha fina minibussar med luftkonditionering. Mm. Eller föräldraskjutsar. Eller föräldraskjutsar, ja. Ja, men var G-man lagledare för det laget? Han skötte allting. Han cyklade med. Ja. Men hans roll i J-Södra sen, är han pappa till J-Södra på något sätt? Eller? Nej, men han var ju en profil och en legend redan då. Ja, ja. Han kunde ta unga människor och hans engagemang var ju orubbligt där. Och det finns hur mycket historier som helst runt G-man. Ja, det gör det. Men det är rätt roligt att ha spelat fotboll för honom. Du. Ja. Kommer du ihåg Timpa dem också? Ja, då, det var ju idoler för oss på den tiden. Ja, det var ju och Ivar Eidefjäll. Ivar Eidefjäll, han blev till och med proffs. Ja, och så kom ju han Samuelsson, eller Samuel. Arne Selmonsson. Selmonsson hette han. En västgöte. Och blev proffs i Italien. Just det. Ja just det, vi har haft några stjärnor där. Sen gick det rätt länge, så kom ju Karlsson, vad hette han i förnamn? Backen där som spelade i landslaget. Janne Karlsson. Janne Karlsson, ja. Och Lars-Olof Sandberg och några sådana. Men de stora stjärnorna, de försvann med Timpa och Eidefjäll. Det gjorde ju Janne Karlsson när han flyttade till Stockholm, till Djurgården. Ja, det gjorde han. Ja. Ja, det gjorde han. Och det var ingen bra, han svek Jönköping där. Ja, det gjorde och sen han. Sen kom det någon islänning. Teidarsson eller vad det var något. Ja, just det. Nej. Men sen har det varit lite dåligt med de svenska stjärnorna i J-Södra. Men de finns ju kvar och fick ett storstryk av Öster häromdagen. Men du, uppväxten på Torpa, det var ganska bra. Ja, det var det. Det var ju, jag menar, det är ju som jag säger en hel del år sedan. Att man gick i skola och det var ju inte någon trafik eller någonting som stod. Alltså, det var vanliga kvarter. Och mycket ungdomar var det ju. Men det är ju inte alls, det går inte att jämföra någonting från den tiden. Var det med Friadalen då? Ja, Friadalen. Och sen var man även på Torpaskolan då nu som det heter. Fanns framför den ett gammalt nedlagt, det blev andra plan på skolgården. Mm. Där var man med. Mm. Och det var, man spelade fotboll och kastade kulor då på vårkanten när man började spela med stenkulor och sånt. Ja. De små och så femmorna. Var tiden. Och det har jag kvar en hink med stenkulor fortfarande hemma. Ja, det är häftigt. Men hur tänkte du det livet då? Du tänkte inte så mycket. Vad gjorde farsan din? Min pappa, han var möbel, ja, tapisserare. Mm. Klädde om möbler och gjorde fina grejer. Han var uppvuxen i ett ställe som heter Bodafors, en 6-7 mil härifrån. Och då var det ju svenska möbelfabrikerna. Där blev han utbildad, han började arbeta när han var 10 år. Mm. För min farfar jag hade träffat, han hade dött innan jag föddes. Mm. Men Bodafors, det var det en möbelfabrik i vartannat hus? Ja, det var... faktiskt vaggan för det. Ja, det var det. Det stora. Otroligt egentligen. Ja. Och sen spred det sig till flera av byarna runt omkring. Där. Ja. Och nu är det nedlagt. Det finns, jag far efter ett samhälle nu som jag inte kommer på namnet på. Det finns ju ett antal byggnader kvar. Ja, det gör det. Ja, det är fantastiskt. Och det finns ju ett litet museum där nere om tiden i början. Mm. Och det fanns aski. Det var ett företag där nere med som trämöbler tog de fram. Mm. Pinnastolar var det vanligt? Ja, men det var lite finare och polerat och fint. Va? Ja, just det. Och stoppat också kanske. Ja. Ja, men där bodde ni i Bodafors eller åkte i resten? Ja, vi bodde där nog. Jag kan säga så här. Vi hyrde en lägenhet. I ett par, tre år innan vi flyttade till Jönköping. Mm. För då kom vi från Örebro. Mm. Och då hade min far då fått arbeta här i Jönköping på Gösta Jonsson sätter det. Ja, det kommer jag väl affär. Ihåg. Ja. Mitt emot Sofia köpte. Stämmer. Ja. Där. Gösta Jonsson var en fantastisk man. Ja, det var det. Mm. Vi hade det bra vad jag fattar idag. Mm.
Ja, du, men när du höll på att växa ur hemmet, hur tänkte du då? Ja, Mats, jag har ju, jag vet inte, det var en kompis, jag kanske till dig med, Göran Fredriksson, som han kallas Fräcka. Ja, spelade handboll och sånt där och lite så. Han bodde uppe på Osenlund och han var piccolo på Stora Hotellet. Han med? Han med, ja. Så att han hade så fina kläder man såg och då tänkte jag, det kunde vara någonting. Och i och med att min farsa jobbade med möbler och sånt där så hade han en hel del att hjälpa till med på Stora Hotellet. Ja, representation att, också. Ja, så att där fick jag en chans att fråga om jag ville bli piccolo. Och det blev jag. Där började min bana för livet. Vad häftigt. Ja, det var det. Kommer du ihåg att vi strålade samman där du och jag? Ja, det gör jag. 1955. Ja, du var ljus ungdom då. I håret som sitter kvar än idag, tror jag. Ja, ja, vi började där då som piccolo. Så det var ju ett gäng på en 7-8 stycken. Ja, var det. Ja. Det var ju både vaktmästare som var äldre människor. Ja, giftas ålder och allt möjligt. Och vi var smågrabbar. Och vaktmästaren fick ju skriva upp om inte kunden eller gästen betalade för att vi bar upp väskan. Mm. Men det fick inte vi göra utan vi fick stå där och ja, kanske sträcka fram handen lite försiktigt. Då fick man en krona eller så. Och sen var det ju väldigt stor maktskillnad för att skor som putsades, det togs ju hand om vaktmästarna. Ja. Så de tog ju den pengen. Ja. Och sen var det ju så att Stora Hotellets ingång låg ju där trattorian är nu, va? Mot norr. Ja, det låg på hörnan, Norra Strandgatan och parkeringen som är. Ja, precis. Men det var ju en bensinmack där, ja, så alltså det var lite indraget. Ja, det var det. Ja, det är riktigt. Ja, så den ingången som finns kvar där, den, där gick man in. Ja, precis. Ja, och sen så till höger fanns receptionen. Helt klart. Och innanför den fanns växeln. Ja, och sen fanns det ett litet omklädningsrum för oss. Ja, gjorde det. Som var piccolo och vaktmästare. Och sen fick vi äta i personalmatsalen. Ja, det var ju... Alltså krav nästan. Ska du äta där inne? Mm. Kommer du ihåg spritkassörskan? Ja då. Vilken makt hon hade. Ja, ja det var tiden. Det var härligt att jobba där. Och man fick ju en annan krona utav gästerna. För på den tiden var det ju ett mycket, mycket fint hotell. Ja, det var det. Ett bland de finare i Sverige. Mm. Det fanns, vad som räknades, så var det faktiskt Stora Hotellet i Jönköping. Stora Hotellet i Karlstad. Sen var det ju i Malmö, Savoy. Mm. Och Stockholm Grand Hotel. Och sen fanns det ett i Sundsvall också. Knaust. Alltså Knaust. Just det. Mm. Det var de man räknade som eleganta flotta hotell. Som fanns ja, och hade både piccolos och vaktmästare. Ja. Och så kom det, kom du ihåg det, Koks resebyrå. Ja. Bussarna körde fram. Ja, på sommaren. Och då var det makt där också, för då var det vaktmästarna som tog hand om att lasta ur bussen. Just det. Och vi fick sen i nåder ta väskor och följa med gästerna. Ja, precis. För att hjälpa vaktmästaren. Ja, och då fick vi en liten peng där. Ja, det var tider. Ja, det var tider. Det var fantastiskt. Sen var det ju någonting som var härligt också, Stav med två A. Han bodde ju på andra våningen längst in, kommer du ihåg det? Över, med utsikt mot Storgatan. Det stämmer. Och det var ju en stor, kraftig, mörk kar med en enorm pondus. Mm. Då gällde det att buga när han kom. Ja, det var inget tal om något annat. Men den äldsta av oss fick gå upp med posten till honom. Ja. Det var sådant. Ja, visst var det. Det var helt otroligt. Hur länge jobbade du kvar där sen? Ja, jag var där faktiskt. Jag kom in på en skola i Stockholm som hette restaurangskolan, restaurang- och hotellskola på Hasselbacken på Djurgården. Ja, det var ju... Och då skulle man vara 15 år. Mm. Eller var det 16 var det, förlåt mig. 16. Och jag var inte, men jag var inte 15. Men tack vare att jag jobbade på Stora Hotellet så hjälpte han mig, direktör Bengtsson, talade för mig väl. Så jag fick börja där. Och det var en skola bara med
var blandad publik eller blandat folk. Mycket såna här äldre döttrar som bodde hemma. Mm. Och lite förnäma föräldrar då. Va? Det var bland annat hade någon som heter Palmstjärna från Stockholm och var i kungens kretsar. Eller den gamla kungen. Ja, diplomat. Ja, och likadant även Tryggve Holm hette en Saab-chef. Just det. Hans dotter. Det var såna. Så jag var lille Eddie i det där sällskapet. Mm. De gick där på skolan. Med jag gjorde dem. Ja. Och även en bekant för alla här. Rolf von Otter. Ja. Var skolkamrat med då. Han var ju då kanske 22-23 år. Ja. Så att det var ju, det var trevligt. Man fick lära sig mycket. Hur länge gick du där då? Ett år. Ja. Och det var en ganska tuff skola. Ja, det var det. För att det var bara att och anpassa sig där, sitta där och lyssna. Mm. Och så hade man prover på lite allt möjligt. Men det var en tid man lärde sig mycket. Ja. Och det är klart, det har man ju igen idag. Jag märker att om du går på de här krogarna som är runt Munksjön, om vi säger var piren. Det är mycket ungdomar som jobbar. De vet inget, kan inget. Nej. Och kan inte föra sig heller. Nej, de får bära disk i stort sett. Men de tar upp beställningar. Jag var, det är inte mer än någon vecka sedan. Så hade jag satt med ett par goda vänner där nere så ville de bjuda mig. Och då sa jag, tack, jag vill inget av. Men ja, men det är klart att du ska ta något, sa de till mig. Ja, varför inte, sa jag. Jag tar en whisky med soda i. Mm. Och då kommer hon in, en rar tjej där. Jaha, vem var det som hade beställt en whisky, sa hon. Det är något annat bord, sa vi. Ja. Nej, men det var här. Jaha, är det den som du kallar viskusoda som du säger viskusar? Det är ju inte riktigt samma. Nej, långt ifrån. Ja, så att hon fick ta ut den igen och komma in med. Hon kunde inte ens ta en sån beställning. Nej, men det är tyvärr, de här restaurangskolorna lärde ju en att få en viss resning i kroppen med. Ja, man förde sig på ett visst sätt, eller hur? Det måste ju ha varit en fantastisk skola och där kunde man bli sån här sommelier och... Ja, det var allt möjligt. Alltså, det var på hög klass. Mm. För att då var det ju att gemene man kunde gå ut på restauranger och sånt där. Och man kunde, och det skulle vara lite snyggare klädsel och så vidare, va. Idag kan du gå ut precis hur du vill. Det är väl shorts man har svårt att acceptera, men i övrigt kan du gå hur du vill. Ja då. Och det var skönt det. Men när du var färdig, vad siktade du mot? Jag hade ju sett mycket under tiden jag var piccolo. Alltså det kom såna här så kallade resande. Mm. Med sina kollektioner med i bilar. Med upppackningar. Ja, med upppackningar och allting. Och då tänkte man, nej, men det skulle ju vara någonting. Och bli resande. Och få åka runt i Sverige. Mm. Och sälja då en produkt. Mm. Och det satsade jag på. Mm. Och i mitt fall så blev du kläder. Ja. Ja, och det har du hållit på med sen. Ja, det har jag. Ja, och du blev 1955, blev du min räddning. Jag kan inte låta bli att berätta det. För då min mamma och pappa, de var schyssta. Vi fick ju kläder och husrum och mat och skolböcker och vad det nu var. Och vi handlade på Fridéns. Ja. Det är nog många Jönköpingsbor som kommer ihåg Fridéns. Ja, det är ju rivet hela huset idag. Ja, det är det. Det är det. Men det var ju en väldigt stor affär på den tiden. Ja. I två våningar. Ja, i två våningar. Mm. Och dit kunde man gå då med inför skolstart och så. Ja, det var underbart. Ja, men där jobbar aldrig du, va? Nej, jag hjälpte dem vid någon lördag sådär, va. Mm. Man sökte liksom, man ville tjäna egna pengar. Mm. Mm. Så då kunde man få jobba till. Och ja, inget som man tog ansvar för något, men... Nej. Fick vara där och plocka lite. Men då hade vi ju varit där och morsan ville väl bestämma lite grann hur man skulle klä sig. Ja. Så jag hade aldrig tänkt på en klätrasa. Och när vi träffades där 1955 så hade vi fått sin första lön då. För vi hade ju lön plus dricks. Ja. Och då så sa du, nu ska vi gå och köpa några bra, tuffa kläder. Och då köpte vi ett par svarta byxor. En lila skjorta, ett par myggjagare, jag kommer inte ihåg om det var en kavaj eller om det var en skinnjacka. Jo, det var kavaj. Det var någon kavaj. Ja, det var det. Och sen en pjattahatt. Ja. Helt enormt. Och detta minne finns för mig
utmärkt. Jag kan se det när som helst. Ja. Och vi träffades nere i vi hade ju det var en sån där liten utslussning mot Norra Strandgatan. Ja. Där man fick stämpla, va? Ja, precis. Ja. Det var ju stämpelklockan. Och där träffades vi så, nu ska vi gå och köpa kläder. Ja, ja, herregud. Men vi måste ta några ord om Stora Hotellet. Kom du ihåg hur det såg ut i restaurangen? Ja, en trappa upp var ju det. Och det var ju vaktmästare som stod och tog emot dina kläder. En gubbe var det. Vad de hette? Ja, det var en hette Lennart Samuelsson. Jajamän. Och den andra, det var den äldre som hette, nej det kommer jag inte ihåg just nu. Jo, så jag hade det framme här om dagen när jag tänkte på dig. Det var ett Kalén hette han. Ja, det är Kalén hette han. Kalén, stämmer. Mm. Och de två var en av Jönköpings maktfaktorer. I högsta grad. Ja. Och det fanns inget de inte visste om stans grädda som gick på krogen. Ja, det är helt klart, ja. De kunde ordna precis allt. Och vi ska inte tala om vad de ordnade, men nej, precis allt. Ja. Och så fanns det en i baren som hade ett häftigt namn. Han hette Bror Stalin. Han hette Bror Stalin, ja. Och vet du det? Att vid något tillfälle var det en resande som hette Hitler, bodde i Kalmar. Så Stalin och Hitler, de träffades på Stora Hotellet också. I baren? Ja, i baren. Det är helt fantastiskt. Det tror jag att jag har hört talas om. Ja, det stämmer. Och sen var det ju så att baren var ju blockerad, för man fick ju inte sitta vid baren. Nej. Utan man skulle beställa in en pyttipanna som då åkte ut och in. Ja. Ingen åt den. Men alla var tvungna att göra det. Och så tog man två vita och en brun. Ja. Det var berömt nästan. Ja, vad var det? Ja, det var två vita, det var två snapsar. Vita kunde vara renat eller vodka. Och en konjak och kaffe. Jajamän. Och jag för mig att då, på de här åren vi pratade om, då kostade en pyttipanna 11 kronor. Det var inte lite. Panna med ägg. Ett väntägg. Ja, väntägg. Ja, just det. Och lite rödbete till. Ja. Men den åkte ut och in. Ja. Det var inte det man ville ha. Nej. Utan det var ju det dräckbara. Ja. Ja, det men kommer du ihåg hur det var i restaurangen då? Ja, det var ju servitörer. Kvinnor och män. Olika. Och de var alltid välklädda. Och det var nästan, det var koll på skoputsning. Och det var inte smuts under fingrarna och naglarna. Nej. Och allt sånt där. Så att det var en helt annan disciplin. Men det fanns ju en restaurangchef. Vad hade han för kläder på sig? Han hade ett par randiga, smalrandiga byxor. Och bonjour. Ja, det kanske det heter. Ja, när du var ju den lite längre. Ja, kavaj typ. Mm. Ja. Och sen fanns det tre hovmästare. Ja. Och de hade? Ja, de hade ju vanlig mörk kostym. Ja, men frack hade de. Nej, men det var vid vissa tillfällen. Ja, det kanske det var. Och det var ju ibland, det var ju storslaget när de hade något fint uppe i festvåningen. Mm. På ytterligare en trappa upp där då. Det var, ja, det var sådana tider som man har fått vara med om så mycket. Ja. Och ändå inte vara med, men man var mitt i det. Och när vi kom in i köket, när vi skulle gå upp och äta, så gick vi in i personalmatsalen. Och där satt ju Satt alla. Alla satt där och så utanför den så var ju svängdörrarna en ut och en in. Och mellan de svängdörrarna så satt spritkassörskan och bångade. Ja. Vad var det för någonting? Det var ungefär som, säg så här, du går och handlar idag i en vanlig affär. Så får du ett kvitto. Mm. Och det var, de bångade ut i sin lilla maskin för att föra på en nota så de visste vad gästen åt och drack. Och då så blev det ju att det kallades, kom ut ett kvitto och då lämnade han det till kassörskan. Och så fick han vad han hade bångat in. Mm. Så hon hade koll på att han tog betalt. Om de ville ha då 4 centiliter eller 6 centiliter eller ja. Så det såg gå in på bången. Mm. Så det var inga pengar i omdrag. Utan det var ju sedan när han tog betalt för gästen som vad notan kostade. Och hon såg till att han inte tog sig en liten tuting innan han gick ut. Förr var det ju så att en del smakade ju lite på åt mig. Ja. Och det var ju inte meningen att de skulle göra eller få göra överhuvudtaget. Men det var sån ordning. Ja, det gick inte att smyga med något. Och vilken vördnad man mötte de här hovmästarna och restaurangchefen med.
Och sen var det ju kökschefen. Ja, han var kung. Han var kung. Mm. Och mitt emot stora stekborden och det så fanns kallskänken. Jaha. Och där stod kvinnorna och slet med sallader och allt vad det var. Vilket minne då. Ja, jag kan se det här. Ja, när du säger det så ser jag det med. Ja, det var en otrolig värld alltså. Ja. Och just de här, det var ju, man kan jämföra det lite med militära. För där man har rangen på axelklaffen, så var det i restaurangbranschen också. Att det var ingen tvekan om vem som bestämde. Nej, det var det inte. Och kom Bengt Stav, då var det definitivt ingen tvekan. För de satt ju åt han och hans hustru i matsalen varje dag. Åt de sin middag eller vad det nu kan vara man ville ha, så satt de där inne och åt lite. Hade ett eget bord. Ja. Ja, det var härligt. Och så den där bättre utsikt som var där. Det är synd att det försvann. Ja, det är mycket synd. Men det är ju nya tider och idag gäller ju bara att få flera rum. Och sleva in pengarna. Ja, det är ju det som behövs. Va? Mm. För att det var ju mycket pengar det kostade att gå på restaurang även då. Ja. Men det var klassskillnad på folk då också på den tiden. Ja, idag är det mer att alla har råd att gå. Eller råd att gå, men kan gå. Ja, de väljer det i hög utsträckning. Ja. Och restaurangerna har blivit enklare med. Ja. Det är inte alls samma. Men det där var ju härliga minnen och de är svåra att sudda bort, känner jag. Det går knappt. Nej, det går knappt. Det sitter för livet. Ja, och koksbussar och allt det här som ju... Det var ju helt fantastiskt. Ja. Och gästerna var ju av en annan sort än vi vanliga svenskar. Det var ju penningstarka människor med stora krav. Mm. Kommer du ihåg då? Jag tänkte, vi hade en stor upppackning och det som hyrde hela festvåningen. Ja. Det var Brio, Bröderna Ivarsson hette det företaget i Osby. Som Ivar finns Johansson hette han. Ivar Johansson. Ja, precis. Så det jag började det stämmer Brio, ja. De hade de hela festivalen. Hela festivalen hyrde de, för de hade ju då utspritt överallt. Mm. Och de tog ju flera kunder samma tid, alltså en 3-4 kunder som kom. Nej, det var och sen sen hade man upppackningsrum också. Ja, det hade man. Jag vågar inte säga hur många det var, men det var kanske en på nedre våningen gjordes det i ordning på bottenplanet. Mm. Gjordes det i ordning då kanske en 10 stycken som de hyrde. Och då var det olika branscher och de hade olika behov. Det kunde vara damkonfektion, en med mannekäng och en herre då som reste med mannekäng för damkläder. Mm. Och likadant för herrkläder. Mm. Ja, var det en var sån här... Så hyrde de ett rum. Sen hade de 2 sovrum. Så det var ju bra gäster. Mm. Och de hade kunder som kom till sig. Och det skulle ätas. Så det kom in mycket pengar på en resande sov på det viset. Jag vet ju att farsan var ju där många gånger. För att ja, det förstod jag. Glasögonuppackningar, du vet. Helt riktigt. Och då såg de ju till att fylla på med lite mat och brännvin så blir det mycket sånt. Ja. Och jag kommer så väl ihåg detta. Ja. Och sen försökte ju vi i familjen att få honom att ta resandena till affären istället. För det blir för mycket köpt. Ja, det blir det. Det blir det väl antagligen. Ja. Men Stora Hotellet, det för mig är det, byggnaden den är förknippad med så hemskt många minnen. Ja. Och inte minst den bakficka. De skaffade sig Storgatan. Vad hette den? Det hette Taverna. Ja, det hette Taverna. Det var väl det första stället. För jag kom ihåg, jag kom hem från Stockholm. Hade gått på skolan där och i restaurangskolan. Och så kom man hem här och då frågade man, kan man få pommes frites? De visste inte vad pommes frites var. Nej, men på Taverna. På Taverna gick det på pommes frites. Mm. Så att, jag låg en som hette Grim som jobbade där. Ja, jag kommer inte ihåg alla namn, men... Jag kommer ihåg honom. Han finns kvar i stan än. Ja. Ja, det var ju en... Det var lika nytt som den hamburgerrestaurangen som kom nere vid... vad hette den? Hette den O'Brien eller vad hette den? Det var ju den första... Ja, det hette väl O'Brien på Norra Strandgatan där nere, va? Nej, Södra Strandgatan. Ja, Södra, förlåt.
Ja, det var det. Och det var ju också nydanande för Jönköping. Alla sprang där. Ja. Men när du gått skolan, vad hakade du på då? Ja, då var jag på Stora Hotellet. Fick jag komma in och bli portierlogen då. Ja. Man fick jobba både natt och dagtid och reception. Och sen har jag vandrat vidare där tills för till ungefär till 64 någonting. Då fick jag chans att börja som resande. Var du på Storan till 64? Nej, till 61. Ja. Flyttade till Stockholm. Och då var jag på Hotell Continental. Mm. Vid stationen? Ja, precis. Som finns kvar idag. Mm. Då var det Resor som ägde det. Just det. Ja. Och så att och den som var personalchef där då, han hade varit där på Stora Hotellet innan. Mm. Så det var ju bara att gå upp där och fråga om det fanns något jobb. Mm. Ja, men du i Stockholm? Ja, jag ska flytta hit. Och jag var ute och forska lite i om man kunde få ett jobb. Så det fick jag jobb. Ja. Och sen har det pågått i några år till. Och sen då vid något tillfälle så flyttade jag till Göteborg. Och där så var det en kille som var på Hörts biluthyrning. För man hade ju folk som behövde bilar. Hyrde tillfälligt. Och då, det verkade roligt. Ja, började jag där. Ja. Och sen var jag tillbaka i Stockholm igen. Och då var jag på Hörts tills jag fick det här jobbet på Jocke. Var du på Jocke? Ja, började då. Kalsonger? Ja, och hjälpte Björn Borg, för hans pappa jobbade i en affär i Södertälje. Ja. Så sa han, jag har en grabb som spelar tennis. Och han sliter så mycket strumpor och kalsingar och sånt där. Kan du inte hjälpa mig lite? Och då frågade jag. Vi kan inte hjälpa alla, säger han, chefen då. Men hur det var så snackade jag med lagerchefen om man inte kunde sticka till med några till och ge till den här kunden. Jo då, så det fick han. Och det har jag haft nytta av senare i livet. Ja, det är klart. Har du träffat Björn? Ja, det har jag gjort. Men det är så många år sedan så jag tror inte han kommit med. Nej, men pappan... Pappan träffade jag ju mycket. Ja. Ja, han hade, det stämmer det. Ja. Och de var ju från Södertälje. Ja. Vad häftigt. Så du har ju passat väldigt bra i allsköns servicesammanhang. Ja, det kan jag faktiskt hålla med om. Jag tror det i alla fall. Ja. Och frågan är om inte Hasselbacken hjälpte dig på vägen. Jo, det gjorde det. Ja. Man fick, jag kan säga vanor, men man krävde att få bli behandlad vettigt när man gick på restaurang. Mm. De skulle vara glada om man kom dit, men kanske ett par, tre medarbetare som man bjöd på mat då och allt det där, va. Och jag har klarat mig från sprit och allt sånt där. Det är många som har gått många ner sig. Många har gått ner sig. Ja. Nej då, så det har varit skoj. Men kommer du ihåg Hasselback? Du har varit tillbaka där många gånger, antar jag. Var det de som uppfann Hasselbackspotatisen? Nej, jag kan inte svara på det. Jag gick ju hotellinjen, som det heter. Så att... Jag vågar inte ge mig in i diskussionen. Du vet vad det är, va? Ja, då, det vet jag precis. Ja, det har ju den... Det finns ju kvar en Hasselbacken. Ja, det gör det. Och det är ju lite terrasserat så här på något sätt. Man precis. Kommer in. Men sen så började du resa över hela Sverige med Jocke då? Ja, nej, då hade jag södra Stockholm, eller bara Gamla stan. Och så söderut, ända ner till och med Mjölby. Mm. Och bort på utkanten där till Karlstad och var det var någonstans. Och sen då, så hade det trummat på. Och jag har aldrig sökt jobb sen i stort sett. Jag har blivit erbjuden. Och det har blivit, man tyckte ju då att de som kom med konfektionsbranschen. Man hade byxor och kavajer och kostymer och sånt där. Så då var det en kund som stod till mig i Linköping. Hör du, de som behöver en säljare på Sverige, södra Sverige. I Ljungströms i Vingåker. Mm. Oj då. Ja, men det kan jag inget om, så jag. Ja, men det lär du väl det? Ja, kanske det. Så när jag var i Katrineholm en gång så tänkte jag, jag ska åka ut där. Och jag åkte ut och pratade med någon som ägde det. Det var ju familjen Ljungström som det hette, som hade olika märken. Mm. Sör, Widengren, Magni och Strand. Widengren var ju väldigt känd. Gjorde de inte rockar också? Jo då. Ja. Och de var ju stora på dam. Mm. Vi var väl det största kompaniet i Sverige. Även här i Husqvarna så ägde de Junex.
De köpte ju. Ja, då hade det var nedgånget utav en firma som heter Slasberg från Landskrona. Var det Björn som hade flyttat till England och sålt det då? Eller vad? Ja, jag vågar inte svara, men det var inte med in i min tid. Nej. För att det var när det hade gått snett för Junex. Mm. Mm. Så att nej, det var en tid som bara det ramlade på en allting. Och det, du trivdes med den typen ja, av jobb? Ja, det gjorde jag faktiskt. Hade du 4 eller 5 dagars vecka eller 6 dagars vecka? Ja, man jobbade intensivt. Ja. Det var kunder morgon, middag och kväll. Mm. Och mycket mat och sprit blev det ju med för vissa. Men ja, det var en tid som man aldrig glömmer heller. Lärde ju känna både Sverige och en massa människor. Ja, det gjorde man. Och man fick åka utomlands ett par gånger om året, köpa tyger och göra en kollektion. Så att allt har ju sin tid i livet. Ja. När träffade du frugan då? Det gjorde jag när jag jobbade på Continental i Stockholm. Hon kom från Sundsvall. Så att vi har ju då hållit ihop i alla år och fått 2 flickor som idag är gifta. Fast bor kvar i Jönköping. Mm. Det är väl härligt? Ja, det är det underbart. Mm. Så att nu så har jag blivit ensam helt plötsligt. Men det kan ju hända vem som. Det är åldern som har tagit ut sin rätt. Det är det enda som är riktigt demokratiskt. Ja. Det är att alla ska vi gå den vägen. Ja, förr eller senare. Ja. Men då handlar det ju om nu att spåra in på någonting nytt. En ny fas i ditt liv. Startar ja, ju det med detta. Har det börjat och jag har gjort även. Jag går och lägger mig lite tidigare och går upp tidigare. Mm. Mm. Jag tycker det, man vill ha ut mer av dagen. Men det är nog lite grann en åldersfråga, är det ja, att det man vaknar lite tidigare. Ja. Men det, i och med att du har blivit ensam också så är det så ovant. Ja, det är det. Mm. Så man behöver inte sitta upp och nej, prata och nej, umgås nej, på kvällen så mycket. Utan har man inget direkt att göra så ja, då kan man lika gärna lägga sig. Ja. Läsa en bok. Ja. Och det är vad jag gör nu. Ja. Och sen har du ju... Du kommer ju aldrig få vara i fred. De kommer ju alltid vilja ha dig som ja, extra hjälp. Ja, det ligger någonting i vad du säger. Jag är inte alls främmande för att hålla med det. Nej. För att jag kan så mycket tycker de. Mm. Och har en god smak vad det gäller kläder. Man tittar ju alltid när en kund kommer till en va? Kommer in i en affär. Och tittar man, ja, vilken storlek är han ungefär? Mm. Och då så säger han, jag skulle vilja ha en kavaj eller någonting, eller en kostym. Jaha, bara tar man fram någonting och provar på. Det är inte den du vill ha kanske, men jag bara tog något för att prova storleken. Mm. Så den känns rätt. Ja då, och det flyter på. Ja, sen flyter det på. Ja, ja. Jag håller på än idag. Ja, men du, det, när, i vilket skede slutade du... med resande, för du hamnade ju sen i Jönköping ja, på en känd inrättning. Ja då, jag kan väl säga att det måste ju varit, jag flyttade tillbaka hit. Det var när jag 72, om man får nämna årtal, ja, så flyttade vi hit. Och då var jag, reste jag för Jocke. Men så jag började väl med konfektion och reste där ifrån 70. Ja, 70-74. Ja, jag säger 80-talet så hamnade jag istället hos en kund som jag hade i Jönköping. Mm. Och blev anställd i affären där. Och sen blev man pensionär. Men det var ett ställe. Ja, det var det. Vad hette det? Det hette Robert Lindqvist. Robert Lindqvist. Ja. En institution. Ja, det var det. Och där var jag ända fram till min pensionering. Mm. Och då hann jag inte med att gå hem för en av de som var proffs på Jönköpings golfklubb. Mm. Frågade mig, kan du inte hjälpa oss i shoppen? Ja, men jag vet inget om klubbor och sånt där. Men som sagt, jag gjorde det. När du hade slutat hos Gran då på, ja, på Robert Lindqvist så gick du direkt ut i golfshoppen. Ja. På den gamla golfbanan ja, då? Ja, Jönköping där ute. Så att där var, höll jag på med i 3 år. Och sen då så
frågade mig någon, skulle du inte kunna hjälpa oss lite? Ja, kanske jag kan. Men jag vill inte jobba full tid. Vem var det? Ja, och jag är hos en annan. Och det är hos Rundqvist celler på Barnavskapen. Var det då, då? Var det de som frågade redan då? Ja. Det var det? Ja. Så att då har jag hjälpt dem nu. Ja, får jag säga det så ska jag säga 12 år. Mm. Ja. Ja, jag har sett det. Jag har varit inne och handlat lite där. Jag har handlat en hel del av mina kläder av dig. Dels på Robert Lindqvist och dels där uppe. Det är ju helt fantastiskt. Vi måste nog snart ses där igen. Ja, det kan vi göra. Ja, det kan vi göra. Ja. Men du har haft ett himla trevligt liv. När du låg ute, hade du några, vad sysslade du med på fritiden? Den lilla ja, men det du hade? Var ibland. När man låg så kunde man ju spela golf på kvällen om man inte hade någon kund. Eller så gick man kanske på bio vid något tillfälle. Mm. Det var inte så märkvärdigt. Man var glad om man var ledig en kväll. Ja. Ja. Det var inte ofta. För att man hade oftast kund morgon och en på eftermiddagen och en på kvällen. Ja, och då började man vid 10 på morgonen. Ja, det gjorde man. Och ibland fick man vara lite tidigare. Till exempel man hade ner Malmö. Då kunde man säga, ja men du kan komma innan vi öppnar. Mm. Då fick man vara där 8, halv åtta på morgonen. Och då kunde man väl lite på dagen. Och då hade du upppackningen på företaget? Ja. Så man hade med sig en 35-40 plagg i bilen hängande. Ja. Och, men man jobbade intensivt. Man kanske jobbade i exakt 7 månader, 8 månader. Och resten var man ledig. Ja, det är gött. Men alltså, det var ju det att det var ju långa dagar. Mm. Men då kunde du ändå ha ett liv vid sidan av det. Ja. För att det är ju viktigt. Ett sånt allomfattande jobb som resandeyrket var. Det kräver ju sin man och det sliter ju. Det gör det. Så då behöver man återhämtning. Ja. Men hade du golfen som ett stort intresse eller? Ja, det får jag erkänna. Jag höll på i många här. Alltså, jag har spelat till och med förra året. Mm. Men nu tycker jag att nu kan jag unna mig bara. Mm. Åka runt lite och titta. Ja, vad hade du för handikapp? Jag hade 14 som lägst. Nej, det var inte dåligt. Nej då, man var ju med men man spelade mycket på när man var ledig. Hade du inte ute kunderna på golfbanan med? Det hände, men det tog för lång tid. Ja, ja. För en runda tar i regel en 3,5-4 timmar. Nej, det var inte affärsmässigt. Ja, det går inte för att det blir för bra va? Ja. Ja, det och det är ju inte meningen att man ska vara så bra. Det blir spilltid på det. Ja, det gör det. Ja. Men hade du några andra fritidsintressen som du pysslade med som kunde fylla på lite när du var ute? Nej, inte direkt någonting utan det var mest man umgicks med familjen och flickorna som vi fick. Så att vi hade långa semestrar kunde vi ju ha. Mm. Och när du åkte hit ner då bodde du ju hemma när du var här i kring. Ja. Det var aldrig något problem. Men du vet, det var jag reste ända upp till Boden, men Boden var väl längst bort jag var och Luleå. Men sen i alla fall jag fick dra igång ett sånt där märke som jag gjorde utomlands. Mm. På senare år hos Ljungströms och då blev det att jag sålde för bra, kan man väl säga. Så jag klarade inte ut allt ensam. Då sa jag att nu måste jag få hjälp. Ta vem du vill utav de pojkar vi har, sa Ljungströms till mig då. Och då var det en kille i Malmö som hade rest med sin pappa och sålt kläder. Mm. Och han fick då boende i Malmö resa norr om Stockholm och jag tog upp Stockholm. Jaha, så han fick flytta till Stockholm då? Ja, han bodde kvar i Malmö. Ja. Men det var så mycket man var ute va? Och bodde på hotell jämt. Ja. Det gick bra. Men hur funkade det att bo på hotell? Blev man stammis så att man fick en lite annorlunda... På vissa ställen blev man det. Jag vet att han bodde alltid på Savoy i Malmö. Mm. Och det kunde man ringa nästan höll på så här, samma dag. Ibland om man hade planerat dåligt. Så att säga, hörru, finns det en chans att jag kan komma och sova där? Ja, det löser vi. Mm. Mm. Och så vidare va. Och det låg ju precis mitt emot stationen. Ja. Ja. Så det var ju ett bra hotell. Ja, det var det. Och känd för fin matsal. Ja, det var det. Bakfickan som de kallade det där. Det var hur bra som helst. Mm.
Vilka mer kommer du ihåg? Bodde du på Knaust någon gång? Nej, för det hade jag också här föräldrar. Ja, då bodde du hos dem. I Sundsvall. Just det, ja. Just det. Men det var också fint hotell. Och där var det en kille som en gång i tiden hade, som jobbade i Portiellosjön. Som hade varit på stora hotellet som Piccolo med. Men det var nog innan både din tid, ja, och din, ja, min tid. Nu kommer jag inte ihåg vad han hette, men jag blev förvånad. Oj då, jobbar du här? Ja, så han har träffat en flicka. Och du kom ihåg honom? Ja, ja. Ja, ja, det är häftigt. Ja, det, i och med man har hållit på med sånt här. Som jag säger, var Piccolo, man kom nära gästen. Mm. Och han tyckte, de tyckte alltid det var roligt. Det kom en liten kille och var väskan åt dem och sådär. Så att jag kan säga det första jobbet då jag fick på Jocke. Det var en kille som sa, men dig känner jag igen. Som satt som försäljningschef där. Mm. Då heter han Jord Pettersson. och det är klart för jobbet. Det får du. Men du får gå och presentera det för vår chef. Som heter Gustav Horvitz. Eller Göran Horvitz heter han. Och då var det inte mer med det. Jag fick jobbet. Mm. Så att jag har haft tur. Nej, men jag tror det är din framtoning som har skapat mycket. Jo, kanske det. Mycket. Ja, jag misstänker det. Man är inte så krånglig. Nej, inte så krånglig. Timla bra. Men du måste ju ha träffat väldigt bra människor. Har du kvar kontakter än? Med vissa, ja. Men jag får säga, jag har alltid varit det yngre gardet. Mm. Och därför har de försvunnit före mig. Mm. Så att vi var ett stort kompisgäng hemma här i stan då. Med fruar och, eller tjejer, vilket som. Och det finns inte men fyra kvar utav 18 stycken. Nej, det är ganska, ja. Det är en ganska tragisk utveckling det blir med livet. Ja, ja. Men det är så oundvikligt. Är det. Det är oundvikligt. Ja. Och man ska vara glad att man har fått vara med så länge. Du har inte varit sjuk. Nej, peppa. Äter du inga mediciner ens? Nej, jo. Det var väl... Jag hade en tia. Jaha, en gång i världen. Då fick du blodförtunnande. Ja, precis. Jaha. Så jag äter tre piller varje dag. Jaha. Och då skulle jag ta en del på morgonen ner på kvällen. Då hade jag svårt att hålla reda på. Och då sa jag till läkaren då att... Hörru, om jag tar dem på en gång, jag tar dem. När du vill bara ta dem, sa. Och det fungerar. Men det är det enda du har haft, ja. En tia? Ja. Och en tia är ju faktiskt en väldigt, den har väldigt dålig träffsäkerhet för vilken bakgrund det är till den. Ja, just det. Det behöver du inte gå omkring och vara rädd för då, att du ska få något mer. Nej, jag är inte det heller. Jag är för dum för att vara rädd. Ja, det är nog smart tycker jag att du inte är rädd. Ja, men vad gött. Ja. Jag måste ta upp en grej till från när vi var Piccolos. Det fanns ju en telefonväxel innanför Portiellosjön. Ja, det förstår jag, du kan komma ihåg. Ja, och, men jag tror du föll i samma fälla. Ja. För det var ju den här gamla växeln där man stack in trådar i hålen där. Beroende på vilket rum man skulle koppla till. Men så fanns det där nere en rad med svarta knappar, kommer du ihåg? Ja då. Och så kom det ju resande teatersällskap. Mm. Och då tyckte ju vi unga pojkar att det var ju snygga tjejer och det var galanta herrar. Och, så det var, kan inte låta bli att trycka på den där knappen. Precis. När någon från ett rum ringde till ett annat rum. Kommer du ihåg det? Tryckte du aldrig på den svarta knappen? Jo då, det gjorde jag. Man kunde inte låta bli. Man lärde sig att kolla. Men oj då, där bor ju den och lyssnade. Man lite kylig. Och ringde dem emellan sig och tänkte man, då måste jag trycka på svarta knappen. Men samtidigt var det ju så att det hördes ett klick. Ja. Men det var inte säkert att alla Nej, fattade. Det är sant. Det är helt rätt. Mm. Och det var man så försiktig i det där. Ja. Och ja, nej, de kom aldrig på en. Nej, den kom aldrig på. Nej. Det tror jag inte, för då hade de nog klagat. Men man hörde ibland att gästen då som ringde kunde säga, nu var det hördes en knäpp här. Ja. Har du, nej, knäppte jag, du hörde på telefonen? Jag inte säga den andra då kanske. Ja, så var det ingen som brydde sig om det. Det var ingen som brydde sig om det. Det var bara det där lilla knäppet där. Och det var ju så dålig teknik så att det kunde ju vara vad som helst. Ja, det är sant. Ja. Ja. Nej, det var... Och det där, man fick sitta där inne på helgerna. Ja. För då var det inte så mycket folk. Nej.
Utan då fick, på lördagen och söndagen fick man sitta i växeln. Och det var ju enormt spännande både att lära sig de här sladdarna och hur man kopplade ihop dem. Men det fanns ju ett system i och med. Ja. Så när man väl hade fått reda på lite hur man skulle göra så gick det ju bra. Ja, det var inte svårt. Nej, för syvende. Nej. Men där då hade man en viktig position där. Ja. Ja, det... Du har många minnen och jag har ett minne som jag aldrig glömmer. Det kanske jag vet inte om vi har pratat om det förr. Du, Martin Ljung och Povel Rammen hade ju ett sällskap de åkte runt. Mm. Knäpp uppen, ja. I tält. Mm. Och en gång så var de här. Och så var det, jag jobbade som nattportier då. Skulle göra. Så kommer det var Povel fram till mig. Hörru du, här får du 50 kronor. Du ska se till så att han där kommer upp med första flyget imorgon bitti. Jaha, sa jag. Jo, du ska väcka honom. Och han måste komma med. För han har grejer att göra i Stockholm. Och jag fick upp han på morgonen. Som tur var. Var det Martin då? Martin Ljung. De hade ätit gott och druckit. Och, ja. Ja, jag kan tänka mig det. Med hans härliga norrländska basröst där. Och jag kommer in i rummet där. Och han ligger upp. Ja visst, jag var tvungen. För han, ja, han var både trött och lite, utarbetad och med det till. Men han kom upp som sagt och taxi upp till flyget. Och sen gick det bra. Ja. Och, men du måste ju ha träffat många sådana figurer när du var portier. Ja, det gjorde man. Både damer och herrar om man säger. Va? Men det var ju ett... Det berodde kanske mycket på en själv. Om man är lite utåtriktad så kan du få kontakt med på vem som. Vem som, ja. Och det beror ju på att man uppför sig. Man fick lära sig det från piccolotiden. Ja. Att det är gästen som bestämmer. Ja, gästen är den man är där för. Ja, precis. Och då gäller det att ha en stil och en framtoning som skapade förtroende. Ja, verkligen. Mm. Ja, det var tider. Ja, rolig början på våra liv. Ja, visst. Jag tror att det är aldrig någon som får vara med om sånt här. Idag, nej. Nej. Utan det är så mycket makt, hur man säger, med att ska tjäna pengar. Och det är det enda de har i huvudet. Och det ska gå lätt med utan ansträngning. Det är ingen som vill jobba dumma tider, typ lördagar eller någonting och sådär kvällstider. Nej då. Nej, det får någon annan göra. Ja, det får någon annan göra. Och det är lite tråkig utveckling kan jag tycka. Det är det faktiskt. För att när man var i den här miljön där det rådde disciplin var för oss inget fult ord, idag är det väl ett fult ord. Men det var en trygghet samtidigt, man visste vad som gällde. Ja, precis. Har du lumpat? Ja, faktiskt. Vad gjorde du det? A6. Det gjorde du på A6. Ja. Så att man har varit med om som det fungerar, ett liv nästan ifrån när man föds till man ska begravas. Men vem var kondoven som var överst när du var där? Det var Walter Lundqvist. Walter Lundqvist. Och det var rätt roligt. Hans dotter var jag arbetskamrat med. Vilken var de? I receptionen. Ja, vad hette den? Var dottern? Ja, Margareta. Var det hon som var förlovad med Lennart? Lennart? Nej, möjligen. Hon jobbade i reception. Men Margareta har nog inte varit gift, tror jag. Nej. Hon hade en syster som blev sjukgymnast och bodde i Östersund. Margareta bodde i Stockholm. Och Walter Lundqvist. Det var kanske Margareta. Det var nog Margareta, ja. Men han kom ju från Etiopien hit. Du. Stämmer. Ja. Han var någon svensk, vad det nu var. Ja, det stämmer. Han är det riktigt. Men i alla fall, så att när jag var i lumpen så, ja, det var ju inte roligt att vara i lumpen. Så jag klassade ner mig till Malaj. Det gjorde du? Ja. Och vad fick jag göra då? Då fick jag köra Walter Lundqvist. Det fick du. Men han var en lite strong person. Mycket stram. Alla hade respekt för honom. Ja, stram som attan var han. Jag gick i samma klass som Margareta på gymnasiet. Så att vi var ju hemma där några gånger. Ja. Och då minns jag att de bjöd på etiopisk mat en gång. Och alla var tvungna att rusa ut i köket och dricka vatten för det var så starkt. Det kan du förstå. Kryddor. Ja. Men...
Nu när du har hamnat där du är nu, Eddie, visst tänker du dig att fortsätta lite till? Ja, så får man bara vara, som jag säger, frisk. Och inte, jag känner ju inga krämpor. Jag har inget som jag oroar mig för eller någonting. Är du ute och promenerar så du håller kondisen? Ja, jag rör ju mig överhuvudtaget. Ja, ja. Och jag menar, nu jobbar jag ju faktiskt lite på deltid eller halvtid eller så. Men 2 dagar i veckan har jag lovat att ställa upp i affären. Och det ska du göra under vintern nu? Ja, då jag har varit där i flera år nu. Har du fasta dagar i veckan som man vet när man ska gå dit? Nej, jag har ju sagt att jag ställer upp när som helst. Ja, när han behöver. Ja. Men du får gärna ringa om du vill att jag ska hjälpa dig. Ja, det kan jag göra. Ja, det måste du göra. Jag ska ta med mig min chef också. Så, ja, men det är ju så. Det blir något. Alla har ju någon som bestämmer. Alla har någon som bestämmer. Ja, det märker man. Men det ser du som fortsättningen på ditt liv nu. Och det tycker jag du gör helt rätt i. Jag har länge stört mig på att ofta framställs det som att det är så synd om människorna när de har arbetat ett helt liv och då ska man få tid och då ska man ligga på soffan och titta på tv och läsa Expressen. Det kan väl inte vara något bra råd? Nej, det vill jag inte göra. Nej. Utan om du har möjlighet att vara med i arbetslivet och kan och vill, så var det om du får. För det finns det är två. Inte på alla ställen man får, du kanske vara kvar. Nej. Du får det. Det finns ju en gräns. 67 kan man ju sparka ut det. Ja, precis. 69 blir det kanske nu snart. Ja. Men det här med att det finns ju 2 regler som säger, eller som har att göra med lång överlevnad. Och det ena är att hålla igång kroppen och det andra är att hålla igång huvudet. Och jobbar man i den bransch du gör, då håller du definitivt ihop huvudet. Håller igång huvudet. Ja. Du har ständigt nya kontakter och trevliga möten med människor. Precis vad du säger. Ja. Det blir trevliga möten, va? De blir glada. Man hjälper dem att klä upp sig lite om de kommer och vill ha något. Då försöker jag så att det stämmer med det han har och så vidare, va? Ja, hur han ter sig. Ja. Ja. Och sen kommer han hem då. Oj då, vad fin du blev. Ja, du hjälpte mig något. Ja, det blir så. Det är mitt exempel där från 55 när du hjälpte mig. Det är oförglömliga minnen. Ja, det är sant. Så du har nog bidragit till en hel del människors tillfredsställelse, tror jag. Jo, det kan jag nog säga utan att ta i. Ja. Har du några barnbarn nu då? Ja, det har jag faktiskt. Så nu ska jag nästa uppdrag, det är hans bröllop. Han är 25 är han nu. Han ska gifta sig i september månad. Det är du? Ja. Då får du fila på ett tag. Ja då, han ska ha ett stort kalas på någon bondlog. Är det inte Åsens by eller något? Nej, utåt Mullsjö. Jaha, ja. Men då får du fila på ett litet tag. Ja, det ska jag hålla. Ja. För att, och sen så har jag en annan barnbarn, hans syster. Hon ska gifta sig och lida, men hon har en kille som håller på med skor. Han är resande han. Med Eko. Mm. Och de ska flytta till Singapore. Oj, då har du ett resmål. Ja, det har jag verkligen. För hon har sagt, du måste komma och hälsa på. Det ska du definitivt göra. Morfar är ju råd till henne, va? Ja, det ska du definitivt göra. Det tycker jag låter som en. Ja. Det kan du ha som en dröm nu när du jobbar. Så kan du ju räkna in kronorna och lägga dem på ett ställe. Och så jag har. Så jag klarar mig på alla sätt. Man gör inte åt så mycket pengar. Nej, men det kan vara kul att ha och samla dem till ett visst ämne eller ett visst ändamål. Jo, men det är riktigt, det är helt rätt. Ja. Och det är inte det billigaste stället att bo på. Nej, men du bor hos dem då. Ja, visst. Ja. Så att det ser jag fram emot. Ja, det är en otrolig miljö där, tror jag. Ja, det är det. Har du varit där? Nej, jag har inte varit där. Nej, jag har bara hört berättas att det är dyrt. Det är dyrt och rent. Man får inte slänga en fimp på marken. Men det var skönt det. Ja, det är skönt. Ordning och reda. Det kommer så här med. Ja. Vi är ju lite efter oss. Vi kommer med våra idéer för sent. Ja, det är så. Men du Eddie, vi tycker att det här var väldigt kul att du ställde upp och berättade lite grann om Eddie Bressler. För mig är du en del av Jönköping. Och jag hoppas att ni tittare som har följt vårt lilla resonemang, att ni också har lärt känna Eddie Bressler efter vårt samtal nu.
Och därmed så vill jag tacka Eddie. Tack. Det var väldigt trevligt att du kom och jag hoppas att du har känt att det var fritt spelrum och ja, inget inträngande i något hörn. Inte alls, det var väldigt trevligt. Ja, och då ses vi i affären. Gör vi. Och så får jag en ny kavaj så småningom. Du är välkommen. Tack så mycket för att ni tittade. Tack. Och välkommen till nästa program. Hej då.